Nästa, bestäm linjärernas slutning. Vi ska först börja med A där. Så har vi 1 där. Och sen har vi 2. Så har vi K är lika med 2 genom 1. Alltså 2 där och 1 där. Är lika med 2. Sen har vi B där. Det är samma med där också. 1 där. Och sen 3 där. Så har vi K är lika med 3 genom 1. Där har vi 3. Så har vi C. Så 1 där. Men den här gången vi ska gå ner. Så har vi 1 där. Minus 1 där istället. Så C. K är lika med minus 1 genom 1. Det är därför vi får minus 1.